Välkommen till vår kyrka, idag på denna dag som är en högtidsdag i kyrkans värld. Vi firar ju heliga trefaldighetsdag. Och idag så är det också mors dag. Ja, idag så tar vi också naturligtvis upp en kollekt. Det brukar vi alltid göra vid våra gudstjänster. Och kollekten idag den går till ACT, Svenska kyrkan, och deras arbete att lindra nöden i vår omvärld. Och vill du skänka en gåva så kan du gärna göra det på vårt swish-nummer. 123-23-75-442. Och tack för din gåva. Men nu ska vi få fortsätta med att lyssna till kyrkokören. Och låt oss be dagens bön. Heliga treenighet, Fader, Son och Ande. Led oss till dina djup av rikedom och vishet och kunskap. Så att vi kan vittna om försoningens hemlighet. Du som lever och verkar från evighet till evighet. Amen. Så ska vi också få lyssna till den här söndagens heliga evangelium, och det är hämtat från Matteus evangelium, verserna kapitel 11, verserna 25 till och med 27. Och så här står det: vid den tiden sa Jesus: jag prisar dig, Fader, himmelens och jordens Herre, för att du har dolt detta för de lärda och kloka och uppenbarat det för dem som är som barn. Ja, Fader, så har du bestämt. Allt har min Fader anförtrott åt mig, och ingen känner Sonen utom Fadern, och ingen känner Fadern utom Sonen, och den som Sonen vill uppenbara honom för. Så lyder heliga trefaldighetsdags evangelium.
Lovad vare du, Kristus. Så får vi stämma in i vår kyrkas tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, de heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Ja, ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, så som det var av begynnelsen, nu är och skall vara, från evighet till evighet. Amen. Ja, de här orden, de är ju riktigt gamla. Och de uttrycker i sin enkelhet just trefaldighetens eller treenighetens stora och djupa mysterium. Ord som blir både till en enkel bekännelse och även på sätt och vis lovsång. Ord att stilla meditera över. Ja, idag så firar vi heliga trefaldighetsdag här i vår kyrka. Och vad betyder nu det? Vad vill den här dagen berätta för oss? Ja, kort så handlar den här dagen om en sammanfattning. Ända från adventstidens väntan och julnattens änglasång över Jesus barnets födelse fram till Jesu död på långfredagen och hans uppståndelse på påskdagen, över Kristi himmelfärdsdag och fram till förra helgens pingstdag och den helige andens ankomst, så har bibeltexterna i våra gudstjänster berättat om Gud. Vem Gud är, vad Gud vill och hur Gud alltid finns nära oss. Det vill säga, Gud som Fadern, den stora och goda skaparen. Gud som förlåtare och försonare i Jesus. Och Gud som Ande, livgivare och gemenskap. Gudstjänsterna, ja, de har alltså från första advent till och med idag med sitt upplag ägnat mer än ett halvår åt att få oss att ana Guds heliga väsen. Med start idag så kommer resten av kyrkans alla gudstjänster fram till och med domsöndagen i slutet av november att i stort sett handla om oss och om vårt val att säga ja eller nej till det uppdrag som vi människor har fått i uppgift att utföra och som även kyrkan har fått i uppdrag att utföra. Uppdraget att som Guds avbilder och kyrkan som mänsklig gemenskap återspegla något av Guds vilja i vår egen tillvaro. Att vi ska försöka så gott vi kan att möta våra människor med respekt och välvilja. Eller kort uttryckt med kyrkans och trons språk, att möta våra medmänniskor med kärlek. Och till detta även att vi ska vårda skapelsen som vi lever av och på med stor omsorg. Inte för Guds skull utan för vår egen överlevnads skull. Ja, i dagens evangelietext där kan vi ana en otålig Jesus. I verserna innan så har han kommenterat Johannes döparen och hans viktiga uppdrag som samtiden i allmänhet ryckte på axlarna åt.
Ja, nu var han kanske lite försiktig, för Jesus mer eller mindre läxar upp en mindre folkmassa som han menar höll Johannes för att vara besatt bara för att han levde som en eremit och var försiktig med att äta och dricka. Och så sen när Jesus kom, som både äter och dricker, ja, det var tydligen heller inte det bra för folket. Ja, de kallar honom för frossare och drinkare och vän med syndare. Med denna förhistoria så kan vi bättre förstå Jesu ord om att barn, de fattar det som de så kallade kloka och lärda inte kan förstå, eller rättare sagt rent utav avvisar. Och Guds son Jesus visar sig även riktigt mänsklig då han är trött och uppgiven inför folkmassan som uppenbarligen borde veta bättre, inte så lite sarkastiskt till och med tackar sin fader i himmelen för att det är just så. Och sen i verserna som följer, då lugnar han ner sig och vänder sig till dem som upplever sig tyngda av bördor och orättvisor. Till dem som arbetar utan att känna framtid och trygghet. Till dem vänder sig Jesus med tröstens och framförallt med ett hoppfullt löfte om framtid. En bättre framtid. En mera hoppfull framtid som trefaldighetstiden som nu står för dörren vill få oss att förverkliga. För som jag sa tidigare, uppdraget gäller fortfarande och nu även för oss. Uppdraget att återspegla något av Guds goda vilja i vår egen tillvaro. Detta uppdrag, eller ok som Jesus kallar tron på honom. Ett ok som i slutändan är både milt och lätt. Vi får be Gud om hjälp att inse detta. Så att inte vi, likt de så kallade kloka tidigare, inte vill, kan eller förstår att livet och jordens framtid ligger i våra gemensamma händer. Om detta vill trefaldighet i kyrkans värld varje söndag, det vill säga tiden från och med idag fram till domsöndag i november, få oss att begripa. Måtte vi ta oss till allt detta. Och Gud, hjälp oss att förstå och med tillit ta oss an uppdraget eller tillvarons mening att vara redskap för din goda vilja var vi än befinner oss. Amen. Ringing in my soul.
Och låt oss be vår kyrkas förbön. Gud, du som möter oss som fader, son och ande, inför dig kommer vi i bön. Gud, du ser hur oro får människor att agera så olika i denna av corona sårade tid. Vissa egoistiskt, andra med stor empati och omsorg. Hindra oss från att låta rädsla styra vårt beteende och hjälp oss till medkänsla, ansvar och uthållighet i vår vilja att vara rädda och skydda varandra. Och hjälp oss att inte förlora tillit och hopp. Gud, vi ber för sommartiden som står för dörren. Låt den få bli en tid av återhämtning för kropp och själ. Och Gud, vi ber också till dig för de som genom döden har lämnat oss. Vi ber för Gunnel Jonsson som den 27 april avled i en ålder av 82 år. Och Gud, låt ditt eviga ljus för alltid lysa för Gunnel. Amen. Gud, vi ber till dig för dem som sörjer. Kom till dem med din tröst, din frid och ditt hopp. Och Gud, låt vissheten få växa inom oss så att vi hör samman med dig. Att vi alltid är omslutna av din nåd och kärlek. Om allt detta ber vi i Guds, den treeniges namn. Amen. Och så får vi be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Och Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig all sin frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Ja, då börjar vi närma oss slutet på vår gudstjänst här i vår kyrka idag. Nästa söndag på nationaldagen den 6 juni, då får vi återigen öppna upp kyrkan. Då får vi återigen låta minst 50 personer få komma hit och delta i gudstjänst. Och det känns så skönt och så gött att vi får göra det återigen tillsammans. För digitala gudstjänster, de är bra. Men det är betydligt bättre att få träffas här i kyrkan och få fira gudstjänst tillsammans, gemensamt. Så varmt välkomna till kyrkan då. Jag ska också passa på att framföra ett tack. Först och främst till kyrkokören som medverkar i gudstjänsten idag. Ni i kyrkokören har gjort ett fantastiskt jobb som har lyckats vara kör under denna tid. Och tillsammans då med Jenny spelat in era sånger på via Zoom och sen har Jenny fixat det så att det blir en kör. Det är helt fantastiskt. Stort tack för er medverkan idag. Och ett stort tack också till dig Jenny och till Conny. Ni är ju inte bara duktiga, skickliga kantorer utan ni har ju också varit digitala producenter den här tiden också. Tänk vad bra det är med det är att ha goda medarbetare. Och så vill jag också framföra ett stort och varmt tack till Per-Erik Hedin som har sett till att ni har kunnat se våra gudstjänster på kabel-tv. Så stort och varmt tack för din medverkan också, Per-Erik.
Ja, då hoppas jag att vi ses nästa gudstjänst. Den 6 juni som sagt var, nationaldagen. Första söndagen i trefaldighetstid. Och då är det Anders Rådström som också är präst. Så var gärna med oss då här fysiskt i kyrkan. Välkomna då. Men nu ska vi få lyssna till kyrkokören. Vi har spelat in digitala gudstjänster från domsöndagen i november fram till och med idag. Nästa söndag så kan vi träffas igen i kyrkan förhoppningsvis. Det ser vi fram emot. Men varje gudstjänst som vi har spelat in så har vi lyckats mer eller mindre bra. Det har väl varit något småfel här och där, men inget allvarligt. Utan det mesta har flyttat på riktigt bra. Tack vare idag Jenny och Conny. Utom idag. Jag var och handlade blommor i blandade färger som jag glömde ställa på altaret. Så här ser blommorna ut. En jättefin bukett. Ett riktigt generalfel. Och naturligtvis så ska det inträffa på den sista gudstjänsten som vi spelar in digitalt. Men jag ska ställa dem på altaret så ni kan ju komma in i kyrkan sen och titta på dem. De är jättevackra. Och så får väl jag be att Gud förlåter mig denna fadäs. Välkommen till kyrkan.